Hej, jag heter Mark Sommar. Jag är apotekare och har arbetat på Roche i ungefär 12 år. Jag ansvarar för den delen vi kallar för Roche medicinsk information. Det handlar om att besvara och ta emot medicinska frågor om de läkemedel vi tillhandahåller. När du hör av dig till oss är vi ett flertal personer som tar emot dig via telefon, mail eller via webben. Eller om du har förmedlat en fråga via någon av mina kollegor du träffar ute i sjukvården. Varje år tar vi emot ungefär 700 medicinska frågor om de läkemedel vi tillhandahåller. Oftast är det läkare som hör av sig, men också sjuksköterskor, farmaceuter, patienter och anhöriga hör av sig med sina frågor. De flesta frågor är inom större områden såsom onkologi eller hematologiska maligniteter, men också inom mindre områden som neurologiska sjukdomar eller till exempel hemofili. Där besvarar vi och tar också emot medicinska frågor. Främst är det säkerhetsfrågor som når oss, såsom om man kan vaccinera under pågående behandling eller behandling med andra läkemedel samtidigt, eller frekvens av olika biverkningar, men framförallt hur man hanterar dem. När du hör av dig till oss börjar vi alltid med att säkerställa att vi har förstått din fråga och vi stämmer av vilken typ av information vi tror kan hjälpa dig. Vårt mål är att vårt svar till dig alltid är kvalitetssäkrat, det vill säga uppdaterat, aktuellt och balanserat, men framförallt satt i ett sammanhang som gör att informationen blir kliniskt användbar för dig. Till vår hjälp har vi globala informationshubbar. Där finns omfattande expertis på litteratursökning och datasammanställning. Bakom varje medicinsk fråga finns ofta en patient och vi finns här för att hjälpa dig i din kliniska vardag. När du har frågor om Roche läkemedel, hör av dig till någon av mina kollegor du träffar ute i sjukvården eller direkt till oss på Roche medicinsk information så hjälper vi dig. Välkommen att kontakta oss.